41 eller 42, vi undersöker tangenter till kurvan y är lika med roten ur x. Eller y är lika med x upphöjt till en halv. Så den här gröna är y är lika med roten ur x som ni ser där. Vi kommer att använda den som referens. Först så kan vi konstatera att vi behöver y prim, därför att vi pratar om tangenter. Så y prim är lika med en halv, x upphöjt till negativ en halv. Det är det ett subtröme, nej, en halv subtröme ett blir det negativ en halv. Eller y prim är lika med ett dividerat med två roten ur x. Okej, därför vi är negativ där. Ja, och då har vi punkter 1 och 1. Så har vi y prim är lika med 1 dividerat med 2 roten ur 1. Så har vi en halv eller 0,5. Vi kan väl använda 0,5. Det är inte så svårt att hantera 0,5. Det vill säga, om jag har en linje, inte ett, som är tangerad på den, då har jag k-värde på den, alltså y-prim på den som är 0,5. Så har jag y är lika med kx adderar med m. Jag kanske kan skriva den på annan penna. Y är lika med kx adderar med m. Och k på den här linjen, och då den röda, jag gör röda istället. Så har vi y är lika med 0,5x addera med m. Men jag har en punkt där. För att lösa m så har jag punkt 1 och 1. Så har jag 1 är lika med 0,5 multiplicerat med 1 addera med m. Så har jag, om jag subtraherar båda led med 0,5 är lika med. Den här blir 0 då om jag subtraherar båda led plus m. Så har jag 0,5 är lika med m. Så min funktion här nu då, den, så har jag y är lika med 0,5x addera med m. Ah, min m är 0,5. Och den här punkten, om man skär x-axeln, så har jag hela tiden x och 0. Det spelar ingen roll vilken är x just nu. Det är den som vi letar efter. Så när y är 0 så har jag 0,5x addera med 0,5. Då får jag, om vi sätter det båda led med 0,5. Så har vi negativ 0,5 är lika med 0,5x. Det vidare vi båda led med 0,5. 0,5. Så får vi x är lika med negativ 1. Så här är det negativ 1. Så den röda går igenom det. Okej. Tar vi det. Det här är A. Här är vi B. Vi går tillbaka till grön. Då kan inte göra grön. Röd kanske. Så B. Så har jag också y prim är lika med. Den här gången i B är 4 och 2. Där. Så vi har en röd som går, det vet inte jag hur långt den går. Så har jag 1 dividerat med 2 multiplicerat med, jag har 4 och 2. Så min x är 4, roten ur 4. Då får jag en fjärdedel, eller 0,25. Vi får se om det är svårt att hantera. Så om vi har nu y är lika med kx, addera med m. Så har jag y är lika med 0,25 plus m. Vi löser m genom att använda den här punkten. Så har jag, då har vi y är 2 är lika med 0,25 multiplicerat med x är 4 delat med m. Så en fjärdedel multiplicerat med 4 är 1 delat med m. Lika med 2. Så tar vi båda led med 1. Så har vi 1 är lika med m. Då så. Då har vi y är lika med
0,25 x. 0,25 ska det vara. 0,25 x är därmed 1. Nu ska vi räkna punkten när, ja, någonstans här i alla fall, x och 0 igen då. Så har vi 0 är lika med 0,25 x är därmed 1. Så drar vi båda led med negativ 1. Negativ 1 där, så har vi negativ 1 är lika med 0,25 x. Det vill säga att vi båda led med 0,25. 0,25. Så får vi gånger 4 där gånger 4. Så får vi x är lika med negativ 4. Som ni kanske ser nu att om jag har, här är det 1 och 1, så får vi negativ 1 och 1 där. Och 4 och 2, så har vi negativ 4 där. Och i C då, Patrick påstår att tangenterna alltid skär x-axeln i den punkt som har tangeringspunkten, punktens x-koordinat, men med motsatstecken. Undersök om detta är sant. Ja, ska vi titta då? Så till exempel vi tar den här punkten. Den punkten, kanske tar vi den punkten där. Och jag skulle kunna använda en annan penna. Så. Den här punkten. Så. Och vi säger att vi har x på den är a. Och y på den är roten ur x. Roten ur x. Eller lätt roten ur a. Okej. Så. Och y prim på den då. Så har vi y prim. Är lika med 1 dividerat med 2. X är roten ur a. Okej, 2 roten ur x. Vår x är a. Och det skulle lika med k. Det är den som vi har konstaterat innan. Så har vi i är lika med kx är därmed m. Och i är roten ur a. Och k är 1 dividerat med 2 roten ur a. Och x är a. Är därmed m. Om vi subtraherar båda led med a. Jag gör så här. Roten ur a är lika med a dividerat med 2 roten ur a plus m. Så om jag dividerar jag förenklar den här ännu mer. Så innan jag, sorry, roten ur a är lika med, den här är 1 ju. 1 minus en halv, så har jag roten ur a dividerat med 2. Och därmed m. Nu kan jag subtrahera med roten ur a dividerat med 2, båda led. Roten ur a dividerat med 2. Så får jag roten ur a dividerat med 2. Den här är 0. Och därmed m. Så. Då har jag i är lika med 1 dividerat med 2 roten ur a x. Och därmed roten ur a dividerat med 2. Det är vår linje för den. Nu tänker vi när i är lika med 0 då. Så x letar vi efter. Så har vi i, en 0 är lika med 1 dividerat med 2 roten ur a, x är därmed roten ur a dividerat med 2. Subtraherar vi båda led med roten ur a dividerat med 2. Subtraherar vi roten ur a dividerat med 2, så får vi negativ roten ur a. Jag vill göra så här. Roten ur a dividerat med 2. Den här är 0. Så 1 dividerat med 2 roten ur a, x. Så om vi multiplicerar båda led med 2 roten ur a. Därför att vi har där. Så den här blir 1, så har jag bara x på ena sida. Och då har jag negativ roten ur a. Multiplicerar 2 roten ur a.
dividerar med 2. Den här är 1. Och då har vi bara negativ a är lika med x. Så den, om den når någonstans där, det kommer bli negativ a och 0. Så ser ni att det är negativ a och vi har a där. Så svaret är sant.